Karin Mostafa Panshiri, du har ju föreläst för många som har kommit nyss till Sverige och kommit från muslimska länder och sådär, undrar hur det är här. Vad tänker du om den här diskussionen du har här? Det är högt tonläge som vanligt, men de jag träffar som är nya i Sverige, de är oftast nyfikna på Sverige. De vill veta vad det är som gäller här, hur man integrerar sig i Sverige. De första frågan de ställer på varje föreläsning är: hur får vi svenska vänner? Exakt. Absolut vanligaste. Och då säger du, det är inte lätt. Det är inte lätt. Men det är ju inte det. Det är inte lätt. Nej. Sen, jag tror att om vi ska gå vidare i den här debatten så måste vi också samtidigt erkänna att det finns människor i Sverige som bor här som inte delar majoritetssamhällets värderingar och normer. Man vill inte vara en del av det. Och vi måste acceptera att alla vill inte heller bli svenskar. Och därifrån börja jobba, att vi alla vill inte vara en del av den här gemenskapen. Och ska vi acceptera det eller ska vi kräva något? Det får politikerna någonstans avgöra hur vi ska gå tillväga. Men vi kan inte tvinga människor in i en gemenskap som kanske alltid inte vill. Och jag tror att påskkravallerna var ett tydligt exempel på det. Mm. Att man delar inte rättsstatens principer. Om man kastar sten mot polisen på det sättet, då tror man inte på yttrandefrihet. Man tror inte på vad ett sekulärt samhälle här och så vidare. Mm. Och det är tyvärr det ser ut så. Det är rätt intressant. Vi har uppvuxen i Biskopsgården. Då var det finnarna som var problemet. Då pratar man om finnarna som invandrare. Men det är en grej också som vi glömmer, som vi alltid glömmer. Näringslivet är inte här. Näringslivet tar en jättestor roll i hela den här debatten. Och inkludera näringslivet. För de har också krafter från det offentliga. Och lite hörde vi faktiskt jo, härifrån. Jo, men det vill inkludera dem mer. Ja. Ardalan Shekarabi. Tryck på dem. Nej, men det här Mustafa lyfter är jätteviktigt. Det finns personer, grupper som inte följer de lagar som vi har i Sverige, de normer som ska gälla i vårt land enligt vår lagstiftning. Och där måste samhället vara supertydligt. Och sen måste jag säga, jag har själv gjort resan, som Mustafa och så många andra i det här programmet. Jag kom till Sverige, till Gävle, som 11-åring. Och då var ju min lärare i skolan oerhört tydlig med vilka värderingar som gäller, vilka normer är de som gäller i Sverige. Vad är lagstiftningen? Hur beter man sig? Och det måste vara supertydligt från samhällets sida. Men det får ju aldrig sammanblandas med det som Richard Jomshof är inne på. Att skilja på människor och människor och prata om bakgrund och hot mot majoritetssamhälle bara för att man har rötter i ett annat land. Vi ska ha ett land, en gemenskap, en gemensam identitet som är inkluderande. Det är det som är förutsättningen för tilliten mellan människor. Och det är också vad absoluta flertalet svenskar vill se. Ja, och Ardalan Shekarabi, tack så mycket. Programtiden börjar rinna lite mot sitt slut.